Klockan slagen här, det trillar fortfarande in flera deltagare här, men jag tänker att vi kan dra igång så får det droppa in folk helt enkelt. Det här är då det första live-seminariet i år. Vi har siktat på att ha ungefär 2 stycken per år de senaste åren. Och det är ju till för oss då, så allihopa som på något sätt jobbar inom ett LIFE-projekt här i Sverige. Och vi har haft lite olika teman på de här seminarierna. Och är det något speciellt ni vill höra, lyssna på eller till och med tala om själva så får ni gärna komma med tips. Det vore jättetacksamt. Idag däremot så kommer vi att lyssna på invasiva arter. Det är då Karin Olsson från Länsstyrelsen Skåne här som också är med och arrangerar de här live-seminarierna som kommer att prata om invasiva arter. Och sen kommer vi också lyssna på Anders Rydeborg från Länsstyrelsen Jämtland som kommer att prata om praktiska åtgärder och mycket om just då kräftor, hur vi arbetar med dem. Det är helt okej att hoppa in med frågor, gärna på chatten så kommer jag och Madeleine Rytterstam att ta upp de frågorna. Men jag har kollat med Anders och Karin här också, det är helt okej också att avbryta medan de pratar. Men jag tänker att Karin, vill du starta? Så slutar jag dela den här presentationen. Ja, då ska jag se om jag kan dela mitt. Då får ni säga till när ni ser min presentation. Den syns. Jättebra. Tack så mycket, Anna. Som sagt, Karin Olsson jobbar på Länsstyrelsen i Skåne och är projektledare för Life Connects. Och snart även Improve Aquatic Life. Men idag ska vi prata invasiva främmande arter och restaurering. Och det är inget vi jobbar specifikt med inom våra LIFE-projekt här nere i Skåne. Men vi har en hel del invasiva främmande arter. Så att det passar väl bra att jag kommer dra lite om hot, lagstiftning, risker. Ta upp några exempel och sånt som kan vara viktigt att tänka på när vi jobbar med restaurering. Men först och främst tänkte jag bara dra lite kort. Jag tror alla vet vad en invasiv främmande art är, men bara så att vi pratar om samma saker. Och på Havs- och vattenmyndighetens hemsida så kan man läsa mycket om invasiva främmande arter. Men där står också definition att en art som genom mänsklig aktivitet flyttats till en ny miljö kallas för en främmande art. Om den sedan allvarligt försämrar miljön, till exempel genom att sprida smittor, kallas den istället för en invasiv främmande art. Och går man in på SLU Artdatabanken så har de jobbat ganska mycket med det här och man har tagit fram en riskbedömning av just en klassificering egentligen av främmande arters effekter på biologisk mångfald. Och man skulle kunna säga att det är liksom ett litet mått på hur invasiv en främmande art är. Och då tittar man dels på invasionspotentialen. Liksom den potentialen har att etablera sig, expandera och kolonisera sig. Det är då på x-axeln. Och också då den ekologiska effekten. Om man inte känner till någon så är kanske inte är så stor ekologisk effekt eller så vet man att det finns en väldigt stor. Och då utifrån den här klassificeringen kan man ju se då börjar man närma sig hög risk, mycket hög risk, då skulle man väl kunna säga att då pratar vi om invasiva arter. Och SLU eller Artdatabanken, de har klassificerat över 1000 arter. Och det kan man läsa mer om i deras rapport. Och vissa av dem har man ju då tittat närmare på också. Så vill man veta mer om vilka arter som är klassade och vilka som då kanske anses mer invasiva och har större påverkan på
ekologi så kan man läsa deras rapport. Många av er har säkert sett den här trappan också som man brukar prata om. Hur en främmande art kommer hit och vad som sen gör att den kan kallas invasiv. Det är ju oftast när de då kan sprida sig, etablera sig även i nya områden och permanent etablera sig i landet. Så brukar man prata om att då är de invasiva. Men vad är problemen då med att vi får hit invasiva främmande arter? Ja, det mesta man brukar prata om är ju att det är ett hot mot den biologiska mångfalden. De förändrar miljön, till exempel lupiner som kan då ändra pH-märken där de växer. Tränga undan andra inhemska arter. Påverka balansen i ekosystemet. Sprida smitta och parasiter, till exempel kräftor som vi kommer att höra mer om. Pesten är ju ett stort problem. Men också bilda hybrider, vilket gör att vi får en förlust av den inhemska genetiska variationen. Det andra hotet man brukar prata om är hot mot människors hälsa. För det är ju inte bara kanske smitta till andra arter av samma, till exempel kräftor eller så. Utan de kan ju även sprida sjukdomar till oss människor. I vissa fall bakterier och virus. Eller spridning av giftbildande växtplankton som gör att till exempel om vi badar där det har hänt så kan det ju skada oss och påverka vår hälsa. Och det sista hotet man brukar prata om är mot människors ekonomi. Att kommersiellt viktiga arter kan trängas ut eller försvinna. Odlingar av fisk och skaldjur kan skadas av parasiter och giftiga alger. Turism och friluftsliv kan försämras eller hindras, eller tekniska konstruktioner som kylsystem kan sluta fungera. Och om man tittar på kartan här så är det då antal rapporterade främmande sötvattensarter i Sverige. Och inte då invasiva, utan, men jag tog med den just för att visa hur pass mycket främmande arter vi har i landet. Det finns ju i stort sett överallt. Och där vi har mer mörkblå färg, där har vi alltså fler per 5x5 kilometers ruta. Och det är ju där vi har mest folk som lever. Och det är ett tydligt tecken på också, vad är det som gör att vi sprider främmande arter? Ja, det är ju oftast vi människor som sprider dem. Och därför finns det då fler där vi också är många människor som lever. På grund av de här hoten och problemen som invasiva främmande arter kan ge så har det ju kommit lagstiftning. Det kom en EU-förordning 2014 om förebyggande hantering av introduktion och spridning av invasiva främmande arter. Det togs då fram en EU-lista som många av er känner till med 88 växter och djur. Och det var då över arter som anses vara ett så stort problem att alla medlemsstater måste hjälpas åt att stoppa spridningen och bekämpa de som redan då har kommit till landet. Alla de 88 växterna och djur finns inte i Sverige, men en del av dem, bland annat signalkräftan, finns ju här. Och i den här så de här arterna är det förbjudet att importera, sälja, odla, föda upp, transportera, använda, byta, släppa ut i naturen eller hålla levande. 2018 så implementerades det här i en svensk förordning om invasiva arter. Eller invasiva främmande arter. Men jag skulle säga att även miljöbalkens hänsynsregler, straffbestämmelser och bestämmelser som styr tillsynsmyndigheternas arbete också är lagstiftning som faktiskt kan användas när vi pratar om invasiva främmande arter. Och det pågår ett arbete med att ta fram en nationell förteckning över invasiva främmande arter som är särskilt betydelse för oss i Sverige. Och det här är ju för att de här 88 växterna och djur som är på EUs lista eller sådana som i ett annat EU-land kanske en naturlig art kan ju vara en främmande art i Sverige. Så därför behöver vi ta fram en nationell förteckning över vilka arter är speciellt betydelsefulla när vi pratar om Sverige. Eftersom vi ska prata lite mer kräftor så tänkte jag också ta upp
lagstiftningen just när det gäller signalkräfta. Där har det ju kommit 2019 en föreskrift som Havs- och vattenmyndigheten tog fram om hantering av signalkräfta. För som jag sa, signalkräftan finns ju på den här listan, EU-listan, och då ska vi ju egentligen bekämpa den och se till att den inte kan sprida sig och försöka utrota den, men det är nog väldigt, väldigt svårt i Sverige. Så här kan man väl säga att Sverige på sätt och vis har fått en dispens, och istället så har vi delat in, har man pekat ut hanteringsområde för signalkräfta, och det är väl större delen av södra Sverige. För här finns det inte möjlighet för oss att bli av med arten, men det finns då reglerat hur de får hanteras. Men vad är då riskerna nu när vi jobbar med restaurering, och nu kommer ju då dessutom den nya restaureringslagen som kommer nog innebära att vi kommer öka restaureringsarbetet ute i både våra vattenmiljöer och även terrestra miljöer. Ja, ett av de stora problemen som diskuteras är ju att när vi tar bort vandringshinder till exempel, så öppnar vi upp spridningsvägar. Du kan ju ha ett definitivt vandringshinder, och nedström så har du signalkräfta, uppström så har du flodkräfta. Tar vi bort vandringshindret så finns det ju en stor risk att signalkräftorna börjar sprida sig uppåt och då slå ut flodkräftsbeståndet. Samtidigt skulle jag nog säga att hinkmetoden är nog det absolut största problemet. Den kommer sprida det här förbi vandringshindret oavsett om vi restaurerar eller inte. För vi människor är väldigt bra på att flytta saker. Men när vi restaurerar så kan det också vara att vi skapar livsmiljöer som gynnar en invasiv främmande art och därmed inte begränsar spridningen utan faktiskt ökar möjligheten för den att spridas. Många gånger tillför vi ju substrat eller annat utifrån, och då är det ju viktigt att vi säkerställer att det inte har med sig några växtdelar eller annat som gör att vi kan sprida främmande arter. Likadant, vi har ju oftast ganska mycket maskiner eller båtar eller annan utrustning som vi transporterar mellan vattendrag, sjöar och annat. Och här finns det också en risk att vi då sprider invasiva främmande arter mellan olika vatten. Något som man har börjat diskutera på senare tid, det är ju det här när vi restaurerar, vilken hänsyn måste vi ta till ett förändrat klimat? Kan den restaurering vi gör i ett förändrat klimat göra så att det gynnar restaureringen av främmande arter och speciellt för invasiva främmande arter? Det här är någonting vi behöver kanske fundera mer på när vi gör restaurering. Jag tänkte ta ett par exempel, och nu kommer det bli exempel nerifrån Skåne, men jag tror ni alla kan relatera till liknande problem i resten av landet. Det första exemplet är sjögull. Det är en liten fin gul blomma, ser ut som en minivariant av näckros. Speciellt bladen, men de är betydligt mycket mindre och kan bilda extremt täta bestånd så att de täcker ut egentligen all solljus, så det är inte ner till botten. Så de tar över helt och hållet. Och vi har det i ett antal sjöar nere i Skåne, och man har hållit på ganska många år nu och försökt bekämpa arten. Det vanligaste sättet är, som ni ser på bilden till vänster, att man använder såna här stora aluminiumramar med svart täckduk i. Och det hela syftet är att man ska försöka liksom täcka bort så att det inte kommer ner något solljus till då sjögullen heller, så att de dör ut. I bilden på mitten så gjorde vi en pilotförsök i en mindre sjö som är i stort sett nästan helt täckt av sjögull. Att lägga ut sån här bioduk som är nedbrytbar, som då försvinner på ett par år. Och alltså sänka det och lägga det på botten, och man ser ju att det har ju funkat hyfsat bra där vi la de här remserna med duk. Alltså duken är 2 meter bred, så att det är rätt breda remser. Ni ser att det är nog en liten vit gummibåt som far runt där.
Men, och den här duken kommer brytas ner och den är gjord av naturligt material. Men man ser ju att det är extremt mycket runt om, så för att bli av med sjögull i den här sjön skulle du behöva täcka hela sjön. Det är inte riktigt görbart. Så här får man ju fundera på hur kan vi fortsätta försöka bekämpa sjögull i just den sjön. Ett annat exempel är vandrarmussla. Det här har vi inte haft i Skåne alls. Förlåt Karin, jag vet inte vem som kan läsa. Jag fick en fråga där om duken. Hur får ni duken att ligga kvar? Vi använder sandsäckar som vi då fördelade ut över de här dukarna så att de låg kvar. Och det var också för att använda då naturligt material, sand, och så är det då naturliga gjutesäckar med, som då ska brytas ner också. Så det var ett gediget jobb att få dem där på plats. Och ett av problemen var ju att om man inte fick det tätt så blev det luftbubblor och då fanns ju risk att duken kom upp till ytan. Och då fick man ju dit och trycka ner den och försöka få dit nya säckar. Så det var inte helt, det var kul att testa, men det var nog inte den mest optimala metoden. Den kan nog utvecklas innan den kan bli användbar. Åter till vandrarmusslan. Det här vet jag ju har varit ett stort problem i flera län. Vi har inte haft problemet i Skåne förrän förra året. Då man upptäckte det i Saxtorpssjön. Och vandrarmusslan är också, det är en ganska liten mussla, men kan bilda då extremt täta bestånd och kan förstöra till exempel badplatser och täppa till intagsrör och annat, för de kan verkligen bara sätta igen allting. Och den fick man in i Saxtorpssjön, och här gjorde man någonting som många tyckte nog var väldigt kontroversiellt. I somras så hällde man ut extremt många ton salt i sjön. Ni ser på bilden med båten så sprutar den bara ut vatten med fullt med salt i. Det här, eftersom musslorna filtrerar så får de i sig då stora mängder salt, vilket de inte klarar av. Så det tog död på musslorna, men inte på andra organismer i sjön. Och man har faktiskt lyckats utrota vandrarmusslan i Saxtorpssjön genom detta. Så det var också en liten sån ny metod, inte kanske testad innan, men verkar ha lyckats väldigt bra. Ett annat exempel som än så länge mest är på västkusten och ett orosmoment, det är puckellaxen. Det är en stilla havsart. 2017 så har man sett försök till lek i de svenska västkuståarna. Problemet med den här är att den är bara tvåårig. Den är snabbväxande. Den går upp liksom i älvarna, leker i extremt stora mängder och så dör de. Och det har man ju sett på andra håll, liksom hela vattendragen är bara full med döda fiskar, och det kan man ju förstå att det påverkar ju systemen enormt mycket. Och sen vet man inte om de även är bärare av parasiter som skulle då kunna ge sig på atlantlaxen, som är den naturliga som går upp i våra vattendrag. Och SLU har gått ut med bland annat sådana här klistermärken, rapportera puckellax. Just för att man vill gärna försöka få så tidiga inrapporteringar som möjligt. För då har vi kanske möjlighet att försöka stoppa spridningen av puckellaxen. För den kommer få en stor betydelse om den börjar etablera sig här. Sen tänkte jag ta lite, även om Andreas kommer, eller Anders kommer prata mer om det här, så tänkte jag bara ta lite grann om signalkräftan. Och det är väl kanske lite också för att jag själv har forskat på just flod och signalkräfta, så det här ligger mig varmt om hjärtat.
Signalkräftan sattes ut avsiktligt på 60-talet. Man hade sett en minskning av flodkräftsbestånden från början av 1900 på grund av kräftpest, men det var en annan typ än den signalkräftan är bärare av. Så vi satte ut signalkräfter avsiktligt för att då täcka upp för de bestånden som hade försvunnit. Och idag är flodkräftan klassad som akut hotad. Och det största hotet är olagliga utsättningar, det vi kallar hinkmetoden, att folk tar med sig lite kräfter och tycker att ja, men jag vill ha kräfter i min sjö eller i mitt vattendrag här, så jag tar med mig några, för det blir säkert jättebra. Och man ser ju på kartan med alla röda prickar som är signalkräfta att det är extremt mycket ställen i södra Sverige där du har signalkräfta, men även där det finnas ställen uppe i Norrland där då det är illegala utsättningar. Så flodkräftan har det tufft, minst sagt. Många ser inte, man får höra ofta, ja, men hur ser man skillnad på de här då? Hur vet jag om jag har en flodkräfta eller en signalkräfta? Och det är väl inte helt lätt, för de blir ju lika stora ungefär och de ser ungefär likadan ut om man inte vet om skillnaderna. På Havs hemsida kan man hitta de här fina illustrationerna och beskrivningarna. Men jag skulle säga att det absolut lättaste sättet är att titta efter den här vita signalen på klorna på signalkräftan. Men annars är de här två arterna väldigt lika faktiskt. De gillar samma typ av miljöer. Ett pH ska gärna ligga på 6,5 över. Och alkalinitet, järn, kalcium och så, det är ungefär samma för båda arterna. De behöver ju kalciumet för att bygga nya skal när de har omsatt. De här punkterna jag har listat, många av er kanske har sett eller kommit över kräftmyttkrossaren som Lennart Edsman på SLU tog fram en gång i tiden. Och han tog ju fram det för att det fanns otroligt mycket myter kring signal- och flodkräftan. Bland annat till exempel att signalkräftan skulle växa 3 gånger så fort som flodkräftan och kunna bilda mycket tätare bestånd. Och det var bara att sätta ut lite signalkräfta så skulle man ha ett jättebra bestånd att fiska på redan efter 2-3 år. För de växte ju så fort och blev så många och stora. Jag doktorerade på kräfter och bland annat var det här jag tittade på. Stämmer de här myterna? Växer signalkräftan fortare? Blir de fler och så vidare? Och jag kan säga att de flesta myterna stämde ju absolut inte. Och ingen av i stort sett de här 9 som är listade här. Utan de är under samma förutsättningar så blir de ungefär lika stora, lika många. Och det är ingen större skillnad på arterna som sådan. Men du har fått en fråga här i chatten, Karin. Mm. Har flodkräftan och signalkräftan samma nisch i ekosystemet? Den kom jag till precis här. Så att, nej, eller ja, jo, det har de. De har absolut överlappande i alla fall. Ni kan se på den med svarta och vita prickar. Där har ni trofisk position i systemet. Och det är utifrån nischbreddskonceptet. Och då kan man se att de överlappar ju i samma nisch. Men flodkräftan har en mycket mindre. Medan signalkräftan kan vi hitta på betydligt mycket fler olika nischer eller livsmiljöer kan man väl säga. Den bilden är från en av mina egna studier. Och de två figurerna längst till höger, där kan man också se, det är en annan studie som gjordes senare. Där de också kunde visa på att flodkräftan, de, oavsett vilket vattendrag man är i eller sjö man är i, så har de ungefär samma nischer. De är inte speciellt flexibla. De håller sig till sina favoriter. Medan signalkräftan kan du hitta
lite överallt. Så idag kan du ju hitta kräfter där du aldrig skulle ha hittat kräfter förut, för du hade aldrig haft flodkräfta i den miljön. Men signalkräftan fixar den. Så därför kan du ha kräfter på ställen där vi inte haft det förut. Och då kan man ju inse också att de kan ju då ha en väldigt stor påverkan på ekosystemet just där, för det har aldrig funnits en kräfta. Och helt plötsligt har man då en art som kan både vara predator, det kan vara betare. Ja, kräfterna kan ju ta liksom vilken nivå som helst egentligen. Och kan då få en enormt stor påverkan där de då blir implanterade. Så det här är en av de viktigaste skillnaderna mellan arterna. Det är just att signalkräftan kan ockupera väldigt mycket fler nischer än vad flodkräftan gör. En annan grej som man märkte när man höll på att forska på de här små krypen, det är ju att signalkräftan också är ganska mycket mer aggressiv. Den är betydligt värre att hantera än flodkräftan. Flodkräftan, de gör inte så mycket. De kan man göra nästan vad man vill med. Medan signalkräftan, och som ni ser på bilden, så kan signalkräftan hebak sina klor väldigt, väldigt långt till skillnad mot för flodkräftan. Och på så sätt liksom attackera någonting som kommer mot dem uppifrån eller nästan från bakifrån också. Så att de är lite bättre på att försvara sig än vad flodkräftan är. Vilket också gör att där de här två arterna kan samexistera så konkurrerar ändå signalkräftan ut flodkräftan. För de kan liksom då ta över boplatser eller också para sig med flodkräftshonor, men det blir ingen avkomma. Så det har man sett i sjöar där de här båda arterna finns, så efter ett antal år så har liksom signalkräftan tryckt undan flodkräftorna. Så även om de inte bärar pesten så kommer signalkräftan att påverka flodkräftan väldigt negativt. Men hur är det då när vi restaurerar? Jag sa ju det här att tar vi bort vandringshinder så kan vi ju öppna upp spridningsvägar. Men jag ska ta ett exempel i Rönneå där vi håller på att ska försöka ta bort tre stora definitiva vandringshinder i huvudfåran. Mitt i huvudfåran kan man väl säga. Nu är det ju vi i Skåne, det finns signalkräftor överallt, så att vi öppnar upp det här har ingen betydelse, för det finns redan signalkräfta uppströms. Men däremot tycker vi att vi gör ju faktiskt en bra åtgärd, för när du har den här stora dammen för kraftverket idag, så har du ju också då skapat väldigt mycket livsmiljöer för signalkräftan att finnas i. Så här skulle man kunna då ha ett ganska tätt bestånd av signalkräftar. Vi har inte ett jättetätt, men ändå. När vi då tar bort kraftverket så kommer det ju bli mer en liten slingrande vattendrag som inte alls har lika mycket livsmiljöer och yta för signalkräftarna att finnas på. Så vi menar på att just i det här fallet så kommer vi hjälpa till att minska på populationen och därmed försöka hålla nere den invasiva arten i det här systemet. Så ibland kan man hitta positiva effekter genom att göra den här typen av åtgärder som på andra ställen då kanske skulle vara ett problem för att man öppnar upp spridningsvägar. Vill man läsa mer om just det här med hanteringsprogrammet för signalkräfta och den föreskrift som finns, så kan man hitta det på Havs- och vattenmyndighetens hemsida. Vill man veta mer om flodkräftans biologi, och kanske idag försöker man ju få de som vill odla kräftor att gå över till att odla flodkräfta. Så det har tagits fram av SLU ett material just om kräftodling. Så det finns en hel del att läsa vidare om man är intresserad.
Och med det så tänkte jag avsluta med att säga, vad är då viktigt att tänka på när vi håller med restaurering? Ja, det första är nog att hålla koll på vilka arter som finns i systemet. Har vi några invasiva främmande arter? Och vad kommer då hända om vi till exempel tar bort ett vandringshinder eller vi restaurerar, gör biotopvård och förbättrar livsmiljöer? Vad kommer då hända med den invasiva art som finns eller de arter som finns? Se till att alla båtar, maskiner och utrustning som vi använder är torra, rena, gärna spritade och efter konstens alla regler, så att de inte kan sprida något när vi flyttar våra maskiner mellan vatten. Utbilda konsulter, entreprenörer, andra som ska vara med och göra åtgärderna åter. För oftast är det inte vi själva som gör dem, utan det är ofta andra som restaurerar åt oss. Utbilda dem gärna så att de också vidtar de försiktighetsmått som behövs när vi ska restaurera. Och informera. Informera så mycket det bara går om invasiva främmande arter för att tidigt kunna upptäcka till exempel som den här vandrarmusslan i Sextorpssjön, så att man tidigt kunde sätta in åtgärder för att försöka utrota den innan den hade etablerat sig för mycket och spridit sig vidare. Ha beredskap. Var medveten om att sådana här saker kan hända och ha en plan för hur gör vi då, så att vi snabbt kan sätta in insatser vid upptäckt av arter. Och med det så tänkte jag tacka för mig och lämna över till Anders som ska få berätta mer om just kräftorna. Tack Karin. Anders, är du... Ja, jag är med. Går det bra? Går det bra? Den här filen finns redan i mötet. Är det du som har stängt ner den? Nej. Nej. Jag kan inte lova något, men jag tror inte jag har stängt ner din PowerPoint. Ingen sång så länge. Ja. Men jag kan ju säga, om ni har något tips på live-seminarium som ni är intresserade av att lyssna på, så kan ni höra av er antingen till Karin Olsson där, eller mig, Anna Rost, eller Elin Götzman, eller Madeleine Rytterstam. Så tar vi med oss de tankarna. Nu ser det ut som att det är någonting som håller på att läses in, Anders. Bra, ja, nu är ju jag en enkel fiskehandläggare och ingen genuin bakgrund inom kräftforskning som Karin. Men jag får väl försöka dra vad vi håller på med ändå. Och jag har ju halkat in på kräften av ett bananskal mer än, ja, för att ingen annan här i huset vill hålla på med kräfter, helt enkelt. Den håller fortfarande på att läsas in, Anders. Men du är också väldigt duktig på kräfter, så tala inte ner dig själv här. Nej, och Anders, det är så man halkar in på kräfter. Jag kan säga att det var inte, min tanke var inte att jag skulle doktorera på kräfter, men så blev det. Ja, så att just därför har jag kallat presentationen kräftpytt, för jag ska prata om lite av varje. Den röda tråden kan bli lite tunn bitvis, och det är ett visst överlapp mot vad du just sa. Så, då kör vi. Ja, lite grundförutsättningar som du egentligen redan har tagit är att flodkräftan har ju försvunnit nästan överallt ifrån. Den har försvunnit från mer än 98% av där den fanns i Sverige. Det ser ju ganska illa ut även i våra grannländer. Och det är ju kräftpesten som är det stora problemet och signalkräftan som oftast bär på kräftpest. Sen finns det ju svenska flodkräftor som har försvunnit av andra miljöproblem, till exempel försurning. Men det är absoluta majoriteten är ju kräftpest och signalkräfta. Och i södra Sverige, som vi har sett av dina bilder, så är signalkräftan oerhört välspridd. De få kvarvarande bestånden av flodkräfta befinner sig väldigt nära en signalkräfta, så de har en väldigt stor risk att slås ut. Flodkräftan finns ju idag på mindre än 1000 lokaler och signalkräftan finns på mer än 10 000 lokaler. Och här i norra halvan av landet har vi ju ganska få flodkräftbestånd, men de som finns ju ändå på längre avstånd till närmaste signalkräft.
även om vi bara får fler och fler signalkräftor även här, så finns det ett visst hopp jämfört med längre söderut. Och även på Gotland är det lite som Norrland, där är det ju, ser det lite bättre ut. Så ska man prioritera att ha arten kvar, så kanske man måste lägga krutet i norra halvan av landet och på Gotland. Och som du även sa, det stora problemet är fortfarande hinkbäraren som kommer med sina signalkräftor häller ut dem bakom sin stuga. Det kommer att fortsätta vara det som är det stora problemet. Då. Oftast av dumhet, men ibland av illvilja om man ska vara krass. Men vad gör vi då med kräftorna? Vi gör ju en hel del uppföljningar, och det är både standardiserade provfisken med kräftburar. Vi är lite mindre standardiserade burprovfisken. Vi elfiskar, snorklar, och så har vi använt undervattensdrönare lite grann. Men en viktig sak är att få in tips och skvaller från allmänheten om någon har sett en kräfta någonstans. Så att vi kan bara följa upp de här tipsen. Vi har även satsat ganska mycket på att sprida flodkräftan i de vattensystem där vi redan har dem, för att få ut dem i biflöden och längre uppströms i huvudfårorna. Just för att ha refugbestånd kvar om det kommer kräftpest i de här huvudfårorna där vi har dem. Framförallt har vi gjort det här i Gimmona och Fjällskälvens vattensystem. Oftast har vi försökt flytta från de bestånd som redan finns, men vi har även varit tvungna att köpa kommersiellt odlad flodkräfta i några tillfällen. Men det viktigaste är ju att ständigt upprepa det här budskapet i alla sammanhang vi kan, både ute på möten med allmänheten och fiskevårdsområden, men även i media så mycket som möjligt. Upprepa det här med spring inte med hinkar med signalkräftor. Man känner sig som en papegoja ibland, men jag tror att det är det enda man kan göra som verkligen gör någon nytta. I höstas fick vi vara med ovanligt mycket och prata om det här i media, och det gav ju också att fler och fler hörde av sig. Vi hade ju ovanligt mycket tips i höstas om misstänkta kräftor i länet, så det var en längre lista än vanligt att beta av i år. Vad gäller att provfiska och leta kräftor. Och ja, de LIFE-projekt som är aktuella i vårat. Då har vi ju Rivers of Life där Ljusnan och Gimmon ingår. Och vi har ju Ekostreams där Åreälven, Ammerån och Rörströmsälven i vårat län. Och ja, i de här vattensystemen så har vi ju flodkräftan i Gimmon, Ammerån och Rörströmsälvens avrinningsområden. I Rörströmsälven finns det för sig kräftorna strax utanför det område som ingår i Ekostreams. Men det här beståndet i Gimmon är också vårt enda riktigt stora och välmående bestånd av flodkräfta. Men nu fick vi i höstas ett tips om att det kanske finns signalkräft i Revsundsskön strax uppströms. Så att det är kanske också vårt mest hotade bestånd. Det ska vi ta följa upp ordentligt i år. Sen har vi signalkräfta tyvärr även i Ljusnans vattensystem i Härjedalens kommun. Här har vi då en bild över Gimmons avrinningsområde. Den sura gubben är där det sägs finnas signalkräfta. Vi åkte dit i höstas och la ut några burar för att se. Men då fick vi ingen, men i år ska vi göra en massiv insats och se hur det ligger till. Och som det här röda strecket har vi då Gimmons huvudfåra. Och där är ju bestånd av flodkräfta hela vägen. På sina håll ganska starka och på sina håll lite glesare. Men det är ungefär 15 kilometer sjöyta då från den misstänkta signalkräftan ner till det Gimmon börjar. I norra Jämtland har vi ett exempel i Ströms Vattedal. Där det är ungefär 12 mil mellan signalkräftan ner till flodkräftan. Och där tycks det ha gått bra ett antal år, men här är ju närmare 12 kilometer än 12 mil, så här är ju frågan om inte det här är rökt. Ja, och när det gäller våra egna jobb så är det viktigt att vi inte sprider kräftpesten. Och därför får man ju tänka igenom det här med maskinjobb till exempel, att maskinerna är okej. Och även desinfektion av våra egna båtar, vadarbyxor och så vidare. Det här behöver vi definitivt bli bättre på, tror jag, och verkligen tänka igenom. För sporerna till kräftpest, de kan ju överleva ett par veckor i vatten. Men de är mycket känsliga för torkning och höga och låga temperaturer. Och det man kan välja på när man desinficerar, det är ju Virkon S som är ett desinfektionsmedel. Det är ju tvättning eller nedsänkning i sprit, minst 70%. Fullständig torrhet, frysning eller kokning. Så att man får försöka välja lämpliga metoder där, men i alla fall tänka på det här. Det har nog varit lite si och så innan. Så när det är det här med vandringshinder, hos oss har vi inte behövt riva ett vandringshinder där vi har några kräftor i närheten, men det kommer ju bli aktuellt även hos oss, och i vissa av era andra län är det ju redan aktuellt. Och det gäller ju inte bara kräftor, det gäller ju andra främmande arter som kan röra sig när man tar bort vandringshinder. Ja, och inom det här Ekostreams är det ett annat litet problem som man kanske inte tänkte på när man sökte det här projektet. Man har ju tagit flodpärlmusslor från vattendrag i de här tre länen och tagit ner det till Sportfiskarnas fiskodling i Göteborg. Och försöka få dem att föröka sig konstgjort där för att sen ta tillbaka föräldrar och unga igen. Men intagsvattnet i den här fiskodlingen, det kommer från en sjö där det är väldigt mycket signalkräfta. Det har ju även hänt att signalkräfta har promenerat in i den här odlingen. Så att
det här måste man verkligen säkerställa innan man tar tillbaka de här områdena. Har de i någon form av karantän? Ja, i höstas fick jag Ecostreams vägar åka ner på en stor konferens i Italien. 4 dagar med både föreläsningar och fältbesök. Det är LIFE-projektet LIFE-Claw som är verksamma där, som fokuserar på kräftor. Och situationen i Europa i stort liknar mycket våran. Man har en utrotningshotad inhemsk kräfta och man har oftast nordamerikanska främmande kräftor som bär på kräftpest. Som man oftast har gett tillstånd till en liten utsättning eller några få och sen har folk spritt dem hej vilt för skojs skull. Så det liknar väldigt mycket situationen i hela Europa. Men ett par ljuspunkter kan man ändå krysta fram även om mycket av det här handlar om problem och elände på de här konferenserna. Det var det här med inducerad immunotolerans mot kräftpest. Det var några forskare i Frankfurt och Strasbourg som höll på med det här. Och de har ju lyckats på labb få flodkräftan att överleva i alla fall ett par veckor till skillnad från ett par dagar efter att de har blivit smittade med kräftpest. Så att, kanske finns det något hopp att de är något på spåret. Och den vision de har är ju att man just i framtiden kan föda upp immuna flodkräftor och andra inhemska kräftor som är immuna. Så man kan sätta tillbaka dem även om man inte har blivit av med den främmande kräftan som har kräftpest i respektive vattensystem. Så det känns ändå lite hoppfullt även om det var lite science fiction fortfarande. Jag kan inte gå in på hur det här egentligen gick till. Det får man kolla upp. Sen åkte jag ut och var på studiebesök och tittade på sterilisering av främmande kräftor fysiskt i norra Italien. Och då är det ju den här röd sumpkräftan från Nordamerika. Den bär ju också på kräftpest. Och ja, man könsstympar helt enkelt den och sätter tillbaka den. Honorna klipper man av alla simben som håller rommen under stjärten. På hannarna klipper man av den främsta simbenen som den använder vid fortplantningen. Sen hade de även hormonförsök, men det var inte vi att titta på. Men det man vill uppnå är ett allt större bestånd av vuxna sterila kräftor som det också oftast är kannibaler. Så att den lilla föryngring som kanske ändå lyckas bli, den äter ju de här stora upp. Till slut har man då ett tätt bestånd av stora vuxna kräftor som till slut dör ut av ålder. Och det här såg lovande ut så långt de kom. De får i sina provfisken allt mer vuxna, redan sterila kräftor och minimalt med småkräftor. Så att ett visst hopp även där. Ja, det här var bara en liten betraktelse över hur det kan vara i fält. Vi skulle åka och titta på en av de här inhemska arterna som fanns kvar i en liten bäck här. Här går hela Europas kräftor lite och tittar ner i en liten bäck mitt på ljusa dagen. Och det är ju ingen som ser något, tills det är en svensk och en belgare som hoppar ur skorna och kliver ut i ån och börjar riva runt bland stenarna. Då hittar vi massor av kräftor. Då var det som att de här människorna aldrig tänkt att man kan göra så. Så alla hoppar ur skorna och börjar plaska runt där. Det blir som en vad ska man säga, förskoleutflykt snarast, med hopp och lek. Mycket lustigt att se, men det kanske säger något om kulturskillnader mellan handgriplighet och forskning och projektledning. Ja, som sagt, gör vi någon utrotning här uppe hos oss då? Och det här är ju en gammal dröm jag har haft att ha ett utrotningslife-projekt av främmande arter. Så att det här är inte förankrat hela vägen upp, men jag hoppas kunna söka här så småningom. Ja, som Karin var inne på så har man ju provat lite grann med gift i Sverige. Bland annat på Gotland var det ju ett bra exempel förra året. Man hittade signalkräfter i en liten damm på 0,3 hektar. Och blåste på med deltametrin. Det är ett kommersiellt insektsgift som man kan köpa och som används i hela världen. Det är en syntetisk pyretoid som är ett nervgift. Då. Det här ansågs ju lyckat, men de kommer behöva provfiska även i år för att vara säkra. Och man uppföljde även med vattenprovtagen för att se att det klingar av så att man inte sprider något gift mer än man har tänkt sig. Och man gjorde något liknande 2006 och lyckades bra. Och även på Öland gjorde man en sån här åtgärd förra året har jag hört sägas. Och det här verkar fungera bra i små vatten. Problemet för oss är att vi har ju signalkräftan i ganska stora vatten. Och börjar vi räkna på det så blir det fort helt orimligt. Och sen är den här aspekten att man dödar ju även en del annat än kräftor. Man har även gjort utrotningsförsök med släkt kalk i små rinnande vatten i bland annat Värmland. Det tycks fungera bra i små rinnande vatten. Men det är ju att man ska kalka upp ända till pH 12 så man får ju ta i ordentligt. Och även upprepa det flera gånger och kräftorna kan ju försöka gå upp på land och gömma sig. Det gör de ju även vid gift. Så man får ju behandla även på land. Eller åtminstone se till att de inte har någonstans att ta vägen där. Och sen är det ju där, även om man kalkar upp till pH 12 så stryker en hel del annat än kräftor med. Det kan ni föreställa er. Och så är det ju att det handlar om små vatten även här. Så för oss har det inte dykt upp något lämpligt vatten att prova det här. Men jag skulle ju bra gärna vilja ha en pedagogisk utrotning även hos oss. Just för att visa de här som bär hinkarna att det är ingen idé. Att häller ni ut kräftor så kommer länsstyrelsen att döda dem.
Men vi har ju hittills inte hittat något tillräckligt litet vatten. Men gör vi det så tycker jag att vi ska göra det. Och vi ska gå ut mycket i media så det verkligen syns. Det ser bra ut på sätt och vis. Men när länsstyrelsen kommer ut med giftdunkar, det kanske ändå kan skrämma någon till att låta bli något här. I somras trodde jag att jag hade fått ett sånt här tips på ett sånt här litet vatten. Det verkligen kan blåsa på med gift. Men vi åkte dit och snorklade och det visade sig vara flodkräfta. Så det var ju kul att det faktiskt dyker upp ett tips även om en nytt flodkräftbestånd. Även om det också var en tjuvutplantering. Så att vi väntar ju fortfarande på någonstans att blåsa på med gift om de dyker upp signalkräften och litet vattendrag. Sen har det även hos oss dykt upp ett sånt här exempel. Man har ju tidigare hört att signalkräftan i Vättern till exempel går och äter upp rödingrom och är ett problem för rödingen i Vättern. Och att den uppe i bäckarna och äter upp rommen för harren så att den är ett problem för harren. Och här hos oss förra året, det här exemplet, det är alltså en liten grundström mellan två stora djupa sjöar. Det var ett storvuxet öringbestånd. Men det är ganska få individer och det pekar som att de går neråt. Men i somras visade sig på vanligt elfiska att det är en hel del signalkräftar. Det är rättare sagt det är massor med signalkräftar i den grunda strömmen. Så då gjorde vi riktade både elfisken och burförsök och tog bort flera hundra signalkräftor. Just för att rädda öringens föryngring. Och det här kommer naturligtvis behöva upprepas om det ska ha någon effekt. Så att vi blir ju inte av med signalkräftorna uppströms och nerströms i de här betydligt djupa och stora sjöarna. Så det här behöver ju upprepas regelbundet och bara fiska bort så mycket man kan i den här strömmen för öringens skull. Men det är något vi inte har stött på innan, för vi har ju tidigare bara haft signalkräftor i stora sjöar. Här är de i en grundström. Ja, det var vad jag hade att säga egentligen. Men gärna frågor då. Ännu hellre en bra utrotningsmetod som skulle fungera hos oss. Någon sitter på en sån. Så vill vi väldigt gärna ha det. Tack så jättemycket, Anders. Life of Death blir väldigt intressant att se om du får igenom. Det lät brutalt. Men som sagt, vi öppnar upp för frågor, så ställ dem bara rakt ut eller skriv i chatten. Erika här har tipsat om havs utlysning för fysiska åtgärder inom IAS. Sista ansökningsdag nu på måndag. Nu har också Maja skrivit här. Vet man om även flodkräftan äter rom? Det gör de garanterat, men jag har inte hört något ställe där det skulle vara betraktat som ett problem. De har ju oftast funnits längre på ett ställe, till sällan de har kommit på ett nytt ställe i nutid. Det har väl varit anpassning. Men de äter ju. Ja, precis. Både signal- och flodkräftan är ju allätade. De äter ju det de kommer över. Och de är ganska lata. Kan de... Slipper de jaga saker så är de jättenöjda, utan gärna sånt som är långsamt och finns på ett ställe som de bara kan sitta och mumsa i sig, så är de jätteglada. Så absolut skulle flodkräftan äta dem om de får den möjligheten. Jag tänkte så här, om man har varit någonstans i södra Sverige och fiskat med vadarbyxor i ett vatten där det kan ha funnits signalkräftor, men man är inte helt säker. Och sen så åker man till ett ställe där det kan finnas flodkräfta och vill fiska i samma byxor med samma material. Hur ska man tänka då på rengöring till exempel? Nedsänkning i virkon eller T-sprit är ju bra för säkerhets skull. Vi har ett exempel på fiskvårdsområdet som kräver att man desinficerar just mot kräftpest när man kommer dit som extern fiskare i Gimån. Eller som Erika skriver, att man får ha mer än ett par med sig. Ja. När jag höll på med forskning så hade vi tre olika sätt så att man hela tiden kunde, precis som du säger Anders, vi sänkte ju ner all utrustning i T-sprit och sen så satte vi det i en bastu på 80 grader i ett dygn. Så vi hade så vi liksom kunde hela tiden ha olika och verkligen se till att vi efter konstens alla regler försökte minimera risken för att sprida någonting. Jo, vi är också noggranna med våra egna prylar när man vet vad man håller på med.
Vi sänkte ner allting helt och hållet för att vara säkra på att inte kunna sprida någonting. Men vet man att man till exempel i en sån väldigt grund vattendrag där man vet att ja, det är ju bara knäna neråt som har blivit utsatt för vatten, så kan man nog spraya. Och det är också det här med större utrustning. Vi har pratat om båtar och grävmaskiner och sådär. Det är lite svårare med fullständig nedsänkning, sprit av stora prylar. Där får man nog spraya och sen torka och låta det verkligen torka ut ett par dagar innan man kör in något nytt vatten. Mm. Så då är det Johannas tips här att man sprayar virkon helt enkelt. Ja, eller sprit. Men det rör ju stor utrustning som går att sänka ner. Det är bättre att sänka ner och vara säker, skulle jag säga. Att vi har ju mycket fesprit i baljor och håller på att kladda. Jo, det har man gjort. Låter nästan som att det är enklare att ha flera vadobyxor, känner jag nu. Det är ett sekundärt problem när vi har tjänstebilar med alkoholås där man håller på med baljor och fesprit. Jag har ställt till det ett par gånger faktiskt. Ja, fesprit och sen bilen full med kräftor så det ser ut som att man ska på ett bra party. Precis. Ja, men försiktighet och eftertänksamhet, det är det som är viktigt. Ja, det går åt ganska mycket. Man får ju köpa 25 liters dunkar och ha i baljer. Då får en fråga här. Hur mycket sprit eller virkon går åt? Eller hur många gånger kan man använda samma sprit? Man får väl fylla på, men man ska ju spä ner den lite grann enligt ett recept. Så man kan ju spä på med ny outspädd några gånger i alla fall. Ett par gånger brukar jag kunna köra. När det gäller just T-sprit. Jag använder ju T-sprit och inte virkon. Men virkon är ju... Får man gå in och läsa på vad som gäller. Det har inte vi använt. Och hur sprider man det här egentligen till allmänheten? Alltid. På alla möten när man träffar allmänheten och fiskvårdsområden så kan man ta upp det här. Det gör jag. Ja, och på en av mina slides tror jag hade en... Som en liten affisch som finns på Havs hemsida. Du sprider väl inte främmande art. Jag tänker vi borde bli bättre på att skicka ut den typ till alla fiskevårdsområdesföreningar. Försöka sätta upp överallt där det finns såna informationstavlor. Där det är mycket folk som till exempel sportfiskar och annat. Vi borde ta med sportfiskarna i det här. Att se till att sprida mellan sina medlemmar i mycket större utsträckning. Just för att man kan tycka att jag brukar prata med Lennart Edsman, han brukar ju kalla sig Mr. Kräfta. Han har ju försökt med detta i hur många år som helst och kan ju tycka att det är tröstligt ibland. Det är som du säger, Anders, att man känner sig som en papegoja. Men det är nog enda sättet. Ser här. Elida här från Gotland säger att det finns en tvättservice på Gotland för allmänheten dit de kan åka och få sin utrustning sanerad gratis. Perfekt. Det låter ju fantastiskt. Ja. Så Hans frågat här, i Halland där signalkräftan ökat kraftigt ser man tidigt mycket höga tätheter av signalkräftor som sedan oftast planar ut till glesare tätheter. Är bilden likadan i Skåne och Jämtland? Inte i Jämtland, skulle jag säga. Där ser vi inte det. Man ser det nästan i... Efter ganska många år så brukar det plana ut. Och det var ju ett tag så kom det så här alarm om att signalkräfterna minskade drastiskt i väldigt många sjöar. Och de som då fiskar på det här tyckte ju att det här måste vi göra någonting åt. Och då gjordes en ganska stor studie på just detta. Och då man kan väl säga att det är det som nästan med allt att när de kommer in till ett nytt vatten så kommer de öka explosionsartat för det finns gott om plats. Det finns inget liksom, problem för dem. Men
efter ett tag så kommer det ju plana ut och många gånger kommer det minska viss del på grund av att de då är kannibaler också, så de kan de begränsar sig själva, blir de för många så käkar de upp. Så det är ett ganska tydligt mönster i många sjöar och vattendrag, men inte i alla. Det finns alltid undantag. Så det ser man på många håll, att man får den utvecklingen precis när de etablerar sig. Tackar. Och Tom frågar här. Behöver man stå på en speciell plats om man ska tvätta maskiner, till exempel en 35 ton grävmaskin? Innebär en trailing till en tvätthall eller liknande? Ja, det är ju faktiskt en väldigt bra fråga, för det går ju åt rätt mycket om man ska spraya en så stor maskin. Och det vill man ju kanske inte göra ute i naturen. Mm. Ja, det låter rimligt. Så kommer lite tips här också, att det finns en skylt som heter tumtvätt torkas, finns hos IAS handläggarna, många län sprider det till fiskevårdsområden. Så kommer lite publikationer här från både HaV, och så finns det en rolig 3D-modell här som Theo har spridit. Och så frågar Sofie här då, någon särskild hantering av virkonet och T-spriten efter tvättning? Ja, spriten har vi bara hällt ut i kontrollerad form i flask. Den späds ju ut rätt fort i en vanligt avlopp. Virkon har jag inte hållit på mig själv, så det kan jag inte svara för. Nej, jag har inte heller gjort det. Så där får man nog läsa på. Förhoppningsvis står det ju på hur det ska hanteras. Rika här skriver att IFiske har ett pågående projekt mot invasiva arter. I samband med fiskekortsköp skickas information ut om invasiva arter. Länsstyrelser kan kontakta IFiske om man är intresserad av att vara med. Mm. Mycket tips här och sidor man kan besöka. Kul. Yes. Har vi mer frågor? Ja. Annars tänker jag att vi... Jag har en fråga till alla. Ja, som alla kan fundera lite på. Just det här med... Jag vet, när jag jobbade uppe i Västra Götaland så hade vi en ganska stor diskussion kring just det här att ska man ta bort vandringshinder om man har signalkräfta nedströms och flodkräfta uppströms, eller hur ska man göra vid de tillfällena? Har ni haft liknande diskussioner på andra håll och har ni kommit fram till liksom hur... ni tycker man borde hantera det? För många gånger behöver vi kanske åtgärda vandringshindret för att uppnå god status enligt vattendirektivet på grund av konnektivitetsproblem. Men samtidigt vill vi ju inte sprida då signalkräfta uppströms och slå ut kanske då ett flodkräftsbestånd. Jag vill minnas att jag har hört talas om att man har byggt vandringshinder för kräfta specifikt för att inte få in signalkräfta från Värmland in i Norge. Men att det skulle vara passerbart för fisk men inte för kräfta. Men det här är inget jag håller på med själv, så jag vet inte. Men jag har hört talas om detta. Är det något du vet? Ja, nej, jag också. Jag vet att man har testat att göra något sånt. Nu tror jag att det är väldigt svårt att bygga ett vandringshinder för kräfta som tillåter fisk att komma förbi. Ja, det är kräfterna är ju rätt bra på att haka på firarna. Ja. Och även gå upp på land om det kniter kanske. Ja. Det var intressant att höra om någon visste. Här har det inte varit aktuellt.
Michael här. Det kan vara en bra idé att läsa på. Det fanns ett Interreg-projekt som Norge och Värmland höll i ganska nyligen. Och det är möjligt att man, jag har för mig att där finns det lite information om vandringshinder. Det kan ju vara sånt som ja, men kräftarna inte kan klättra över medan fisk kan simma över. Jag tror man har också jobbat med elektricitet i Norge. Men det är ju, det är kanske inte några 100-procentiga grejer. Men jag tänker att den här frågan om, när det blir fråga om utrivning av vandringshinder och sånt där, så dyker det ju väldigt gärna upp att man upptäcker sitt hjärta efter. Eller ta det som argument. Och det är ju, det går ju inte att ha generella synpunkter, men det är nog bra att fundera lite grann hur det ser ut på en plats. Jag menar, hur stor är sannolikheten att en flodkräfta drar sig från en sjö upp ett kallt, starkt strömmande vatten för att sprida sig. Och så får man, som Karin sa, sätta det i relation till risken att det är någon gubbe i gummistövla och hink sprida det. Så det är i alla fall inget argument som håller överallt och hela vägen. Det här med att vandringshinder måste vara kvar för att stoppa spridning av invasiva främmande arter. Nej, jag håller nog helt med. Att, ja, man måste ju titta på varje objekt specifikt, absolut. För har man signalkräfta precis nedströms, då ökar naturligtvis risken att de sprider sig. Men annars, ganska många studier visar på, jag brukar säga att kräftor är lata. Det finns enstaka som ger sig iväg långa sträckor. Men de flesta håller sig där de är. Så den största spridningskällan är vi människor, och det kommer inga hinder, vandringshinder stoppa. Vi får helt enkelt stoppa alla hinkar då som kommer. Sen tänker jag, kan man ju tänka lite förebyggande också och fundera lite grann, vart finns det potentiella vandringshinder, eller ja, men planera lite i förväg då kring områden där man har signalkräfta, så man ja, men förbereder sig. Det kanske inte är aktuellt i stora delar av södra Sverige längre, men definitivt om man går längre norrut i landet. Mm. Jag menar, ha en åtgärdsplanering helt enkelt, ifall att. Absolut. Det är en fråga som växer här uppe hos oss i alla fall. Att tänka på det här. Jag såg att Hans Schibli har skrivit att forskningen ger lika olika bud om påverkan på laxfiskars rekrytering. I Halland ser vi väldigt tydlig påverkan på enstaka lokala öringbestånd. I andra är det rikt med öring trots hög närvaro och signalkraft. Är det någon som tittar på denna interaktion, faktorer som styr etc.? Just nu så är det väl egentligen bara Patrik, vad han nu heter, och någon till på Sötvattenslaboratoriet som håller på med kräfter i någon större utsträckning eller typ forskning. Det finns, vad jag vet, inga kräftforskare på universiteten i dagsläget. Det är synd. Det är Patrik Boman på Sötvattenslabbet som jobbar med den frågan, och där kan man ju också ha med sig att han, att ha fått överenskommelse med SLU Aqua, så han har lite, han har finansiering och lite utrymme för att ja, men vara en bollplank till länsstyrelsen. Så jag tror det kan vara en bra idé om man har funderingarna att höra av sig till honom.
Och vi det ska man ju absolut på... göra, ursäkta, det ska man ju absolut göra om man upptäcker signalkräfta i ett, vad ska jag säga, nytt område där den inte, dit den inte har spridit sig tidigare. När jag höll på och forskade så tittade du lite grann på interaktionen mellan öringkräfta och grönling. Det var en annan doktorand som tittade mest på det. Och där kunde man ju se att i vissa områden så, där det inte fanns kanske så mycket bra livsmiljöer för vare sig kräftorna eller lekbottnar för öring, så fanns alla de här tre arterna på samma ställe. För då var de just i de här där öringen leker. Och då hade de ju en stor påverkan på varandra. Medan de hade väldigt mycket bra livsmiljöer så interagerade de inte lika mycket. Det här var inte så många vattendrag vi tittade på då, men lite åt det hållet kunde vi se. Det skulle säkert behöva göras mer. Jag skulle tro att det till stor del kanske styrs av hur mycket bra livsmiljöer och lekområden och uppväxtområden som finns i ett vattendrag styr nog väldigt mycket hur de påverkar varandra. Det kommer väldigt mycket info här i chatten också. Vill man ha mer info om vandringshindret i Värmland där så har vi fått en länk till Kräftmannen AB. Också. Thomas Jansson har ju jobbat med kräfter i väldigt många år också. Han var en av dem jag jobbade tillsammans med. Han har även varit uppe hos oss. Jag har anlitat honom ett par gånger också. Han är bra att ha att göra med. Rekommenderas. Jag kan säga från Kalmar så jobbar vi mycket med ekoll och Thomas har också varit involverad i den utrotningsåtgärden som vi gjorde på Öland i höstas. Ja, och Ekoll är ju ett konsultbolag här nere i Skåne och jag kan ju säga min handledare när jag doktorerade på kräfter jobbar på Ekoll. Så att där har man definitivt väldigt bra kunskap om kräftor också. Men Ekoll AB. Japp. Bra. Jag kan nämna där också att det är Ekoll AB som har skrivit den här manualen jag la ut i chatten längre upp. Manual för utrotning av signalkräftor med hjälp av deltametrin. På uppdrag av oss på Länsstyrelsen Kalmar då. Så den får ni gärna kolla in. Tack så mycket. Och vi spelar ju också in det här seminariet och har kvar det ett tag på våra hemsidor, Life-hemsidor. Sugen på att lyssna igenom igen eller undra vilka sidor som det var som var delade. Spara ner. Men hur känner ni Karin och Anders? Känner ni er klara? Ja, det beror på om någon har mer frågor. Ja. Ja, det är bra. Moderera. Perfekt. Och så gissar jag på att ni gärna tar emot frågor efter det här seminariet också. Eller du, Anders, har ju skrivit en e-post där. Det är bara höra av sig. Du vill ha tips? Ja. Absolut.
Ja, har ni frågor till mig så la jag in min e-post nu. Men man måste slänga med ett U i mitt namn för att det ska komma rätt. Annars hamnar det hos någon annan. Kanske också kan lite om kräftor. Det vet vi inte. Kanske finns en till Karin. Precis. Det finns ganska många. Det är de som på länsstyrelsen har vi ett par stycken. Så därför måste vi ha lite olika bokstäver. Jajamän. Men har vi inga fler frågor nu så får jag tacka så jättemycket Karin och Anders för era presentationer. Och tack alla er som varit med och lyssnat och ställt frågor. Så får ni gärna tipsa om kräftor och ni får gärna tipsa om presentationen ni vill höra framöver i de här live-seminarierna. Tack så jättemycket.